Då har vi stött på ett brödrapar här ute på demofältet. Hej, vad heter ni? Tjena, jag heter Hampus. Melke. Var kommer ni ifrån? Ja, vi kommer från Borensberg i Östergötland. Vi driver ett företag ihop som heter Bergkompaniet. Ja, är det första gången som ni är och kollar på oktoberdagarna? Ja, men det är det allt. Det har vi inte varit på innan. Nej. Vad tycker ni, är det så häftigt demofält? Ja, men det är bra demofält här. Väldigt seriöst uppställt här, grejerna. Vad ägnar ni er åt på ert företag då? Vad arbetar ni någonstans och vad hjälper ni till med? Ja, men vi håller på med berghantering. Vi håller på med egentligen lite allt möjligt. Vi håller på med bergtransport under jord har vi gjort. Inte med egna grejer men mer som inhyrda på det. Ja. Sen har vi en egen Sandvikskross, en sån här UJ 440 heter den. Det är en 1208, en nyare modell. Den är inte ny, den är från 2010, men vi hankar oss fram med den i alla fall. Ja. Och behöver ni reservdelar till den, då brukar det funka rätt bra med fredag i maskin, va? Ja, det funkar väldigt bra. De har ett väldigt stort utbud här nu i Norge i alla fall. Det var därför vi åkte hit på oktoberdagarna för att titta på utbudet. Och det är väldigt mycket grejer alltså. Ja. Slipdelar och allt man behöver. Ja. Ja, men kul att vi fick snacka lite mer. Tack så mycket. Tack själva. Tack.